Och på det här, hörni, så ska vi ta och avsluta det hela med att ta en riktig buss i svärmor vill jag ha. För det önskar vi väl oss de flesta. Vi tar och ställer upp för en riktig buss. Det är en riktig ordentlig galopp alltså. Och sen den dansar vi så länge vi orkar. Kom igen allihopa. En riktig buss i svärmor vill jag ha. En svärmor vill jag ha.